I'm through standing in line of clubs I'll never get in. It's like the bottom of the ninth and I'm never gonna win. This life hasn't turned out quite the way I want it to be. I want a brand new house on an episode of Clips and a bathroom I can play baseball in. And a king-size tub big enough to tamplize me. I'll need a credit card that's got no limit and a big black chair with a big room in it. Gonna join a mile high club at 37,000 feet. I'm gonna trade this life for fortune and fame. I'll even cut my hair and change my name. Cause we all just wanna be big rock stars and live in hilltop houses driving 15 cars. The girls come easy and the drugs come cheap. Well, I'll stay skinny cause we just won't eat. And we'll hang out in the coolest bars and the VIP with the movie stars. Every nerd gold digger's gonna wind up there. Every playboy bunny with the bleached blonde hair. And hey, hey, I wanna be a rock star. Hey, hey, I wanna be a rock star. Jay, du är så inåt. Bra, alltså det är så sjukt bra. Du har fantastiskt röst. Jag får inte säga fantastiskt, men jag säger hela tiden. Men det är som att åka genom öknen i Las Vegas och slänger man på radion och så är din röst där. Det är, ja. Fantastiskt. Ja, jag tror förstås att den kommer funka även här i jultider, din röst. Fantastiskt, alltså du sjunger I wanna be a rockstar. Du är en rockstar. Så är det bara. Och jag vill säga att just i den här genren av musik så passar din röst in som jultomten i skorsten. Det är bäst. Så är det bara. Ja, Jay, när jag såg den här titeln då tänkte jag att jag skulle behöva ge dig regelboken i rock'n'roll. Du vet, några sköna blondiner och sparkar sönder trumsetet på vägen in. Men det behövs inte. Jag tycker du har rock'n'roll även i scenspråket och det är riktigt skönt att se. Tack så mycket. Jag gillar ju kroppsspråk, så jag gillar ju när du var på väg och stage-diva däråt. Kan inte du stage-diva ut där och bara så att vi får hylla dig? Eller vill du spara på det? Vi kan spara på det. Ja, du får gå ner, Jay. Tack så mycket. Tack så mycket. Jay Smith!